filma. Du vet? Ja, jag ska bara komma in här. Hoppas inte pappa tar med laddaren. Ni har 21%. Det kommer väl. Okej, Alltså, vänta. 1% så är den. Vänta, jag måste säga här. Ni kan söka på Cool is girls utropstecken. Så kommer ni till hennes kanal där. Jag bara bye. Men nu ska vi leka och den här videon, ett videoklipp på YouTube fick typ högst vara så här 15 minuter. Jag kommer inte ihåg how Eller hur howl upp. För att det gick inte. Hennes telefon. Och den här videon längst upp, Smoothie Challenge. Den kommer läggas upp och då kommer jag pipa alltså i den här för att jag följer henne. Och då har jag Förresten, aktiverat. undrar vad jag gör. Hennes skotjur här, han har väldigt sned näsa. Därför försöker jag trycka ihop den. Ja, alltså vi ska typ leka någonting. Jag vet inte, men hon har en iPhone 5. Jag ska få... iPhone 5S. S. Jag bryr mig inte. Men jag ska låna en bättre iPhone 4S för jag har en iPhone 4S. Men den är bättre än iPhone 4. Den är sämst. Och, har du hört talas om iPhone 3? Den har jag hört talas om. Den finns väl? Eller den kanske är slut. Inte vet jag. Jo, det finns väl inte så sälja längre. De säljer nog fortfarande. Men den... Och nu är den här videon... Marocos näsa kom precis rätt. Och förresten, den här näsan är väldigt sned. Men jag fixar det. Men alltså vi kan inte flytta runt på kameran. För att jag har i en laddare. Och ja, alltså nu... Det här kommer bara vara en liten typ beskrivning på vad vi ska göra idag. Så den här kommer jag ladda upp. Fast det är en beskrivning på vad vi ska göra, typ en serie om oss två. Ja, den kommer heta... Den här... Och så ska vi kalla oss för något annat namn. Det kommer heta... Linn kommer heta... Rosie. Nej, inte Rosie. Jag kan heta... Jag ska heta Ace Weller. Vänta. Vi får göra det när de inte hör. För ni får inte höra vad vi ska heta i den videon. Bye! Okej, vi har bestämt namn. Och det kommer bli ganska konstigt för... Jag kallas för Ace. Nej, du ska... Men... Ja, det här var bara beskrivning. För videos, alltså de får inte vara så jättelånga. Men vi kommer... Det blir en kvart lång... Typ alla såna här serieavsnitt kommer vara en kvart lång typ. Alltså de kommer vara kanske... Alltså det minsta de kommer vara i typ 8 minuter. Men det är för att vi kanske har lite så här halvtråkigt och inte vill filma så jättemycket. Så bye!